I en pool finns det 1000 bakterier per kubikcentimeter. För varje dygn ökar antalet bakterier med 80 Beräkna antalet bakterier per kubikcentimeter efter fyra dygn. Så vi tar 1000. Sedan ska vi multiplicera med en förändringsfaktor som är en ökning med 80 Förändringsfaktorn blir då 1,80. Och så sen har vi fyra dygn. Så blir det upphöjt till fyra här. Så 1000 gånger 1,8 upphöjt till 4. Och det blir ungefär då 10 500 bakterier. Vi kan snygga till det här ungefär lika med. Ungefär lika med 10 500 stycken.